det vet jag inte. Nu visar sig. Ja. Då kör vi. Nu kör vi. Hejsan och välkomna ut till naturen. Det här är inget naturprogram idag, eller nästan. Det är SV, och här trängs vi. Tjena Johan. Hej Johan, min kollega Johan. Han ska underhålla med gitarr, sitar och andra underliga instrument från Arboga. Eller hur? Ja, ja. Nej, men här står vi, en del av våra kollegor här, och sänder live på Valborg. Det bjuder vi på. Vi har en liten brasa här. Varmt och skönt är det här. Och Jocke, min chef, vad säger du? Ja, det är fantastiskt. Vi är alltså på Björnegården. Nära naturen, mitt i naturen, nära staden. Alltså det är man tillräckligt simkunnig, då simmar man ifrån stan och ut hit. Så nära är det. Och det här är ett naturskyddsområde. Eller en naturreservat. Ett naturreservat. Ja. Så att, här ute frodas västeråsare året runt faktiskt. De springer, de promenerar, finns det snö så åker de skidor. De paddlar kanot och ja, de gör allt möjligt. Och idag har vi den enorma förmånen att få ha aktivt uteliv med oss. Suveränt. Så. Ja, berätta lite grann om vem är du och aktivt uteliv. Per Frin heter jag och jag är en av delägarna och de som driver Björnegården. För idag heter Björnegården aktivt uteliv Björnegården. Och vi håller på att återställa Björnegården kan man säga till det friluftscenter det en gång var. Det startades ju 1942 byggdes gården och då som ett friluftscenter för västeråsare att åka ut hit och ja, rekreera sig ute i naturen. På senare år har det varit mer restaurangverksamhet och spa och liknande, men nu ska det bli friluftscenter igen. Jag har ju varit på Björnen sedan barnsben, född och uppvuxen i Västerås. Och man har ju sett Björnegården, får vi säga, komma och gå. Det var aktivt, man var mycket här med skolan som barn. Lite barn, då åkte man hit till och från. Sen så förföljde det lite, eller det hände inte så mycket, det kom någon ny ägare och så vidare. Men när tog ni över och vad är det som gör att aktivt uteliv kommer att göra det här än mer unikt och än mer tillbaka till fornstora dagar, om vi får använda de uttrycken? Vi tog över för ganska exakt ett år sedan, blir det nu. 10 maj flyttade vi in och sen var det en process innan såklart. Och vi startar inte på något sätt med Björnegården, utan vi har ju funnits sedan 2011 aktivt uteliv och jobbat med det namnet antyder. Vi hyr ut utrustning, vi säljer utrustning, vi jobbar med kursverksamhet och guidade turer. Så i allt från... Där ser ni. Ja. Utbildningar och guidade turer, där ser jag ett samarbete redan nu med Studieförbundet Vuxenskolan naturligtvis. Det skulle kunna bli något. Men vad är det då för... Du får komma in och tala om vad du vill. Ja, vi gör lite grann så här. Jaha. Vi ser, teknikens under. Ibland är det skönt att inte höra dig, Jocke. Ja. Men idag vill vi faktiskt höra okej, det. Okej, det är så. Ja, det är det. Ska vi dubbelchecka så att mikrofonen är på? Ja, det är det. Ja, vad bra då. Du ser. Det är som Pelle säger, ibland är det skönt att inte behöva lyssna på mig. Nu får han lov att göra det i alla fall. Men just det där med, ni hyr ut grejer också. Och det står alpin utrustning in- och utlämning. Och jag blir så här, alpin utrustning. Vi började faktiskt en gång i tiden som ren skiduthyrning. Och vitsen att hyra i Västerås, det är inte att åka i Västerås, även om en del gör det vid backen, utan det är att ta med sig utrustningen upp till skidorterna och åka där. Då har man löst det lugn och ro hemma så. Men vi hyr ut, idag hyr vi ut allt från skidor och snowboards till kajaker, mountainbikes, vandringsutrustning, paddelbrädor, långfärdsskridskor, vanliga skridskor. Ja, jag har säkert glömt hälften. Ja, men det är ju jättespännande. Och då får jag tänka, du sa, naturligtvis jag förstår ju de som hyr grejer och sen åker iväg. Och sen så har du Vebobacken som ligger på andra sidan Västerås. Men vi har ju en backe här nere. Det åtminstone var den aktiv när jag var mindre. Det fanns en liten lift och sådär. Är det en liksom något som finns i bakhuvudet hos aktivt ute i livet? Det där ska vi göra någonting med. Nej, faktiskt inte. Så länge Vedbobacken finns så stöder vi dem helhjärtat. För här ute på Björnen finns ingen lift. Och på den tiden du var aktiv, då gick det säkert att åka på natursnö. Idag
finns ju tyvärr inte någon natursnö knappt i Västerås, och då behöver man tillverka snö med snökanoner, och jag tror inte flygplatsen här är så glad om man slår på dem, för det blir ju ett moln ovanför en sån anläggning. Okay. Utan det vi ägnar oss åt och håller på att utveckla här, det är ju framförallt kajakpaddlingen som man fritt kan göra här nere. Vi har allt från en- och tvåmanskajaker till kanoter, paddelbrädor. Vintertid plogar vi skridskobanor här nere. Som, ja, det är fritt för alla västeråsare att komma och åka. Vi plogar ända ner till Södra Björnen, och vill det så väl kan vi även ploga runt björnen. Ja. Vi jobbar på att det ska bli skidspår också. Det har inte funnits på björnen på många år. Vi hade tänkt att vi skulle spåra i vintras, men då fanns det inte så mycket snö. Nej. Så det kommer. Och sen håller vi på att jobba på en spännande sak här tillsammans med regionen, länsstyrelsen och kommunen. Och det är att jobba på mountainbikespår här ute på björnen. Okej, det låter ju jättespännande. Vi har ju som studieförbund jobbar vi mycket tillsammans med just regionen och länsstyrelsen och kommunerna på olika sätt. Olika. Så det här är ju, det låter ju riktigt spännande att liksom bli än mer. När det kommer till sådana här mountainbikespår och sådär, då tänker jag mig. På Rocklunda har jag sett att de verkar ha i, där uppe, de åker mycket. Och sen tänker jag mig, jag var upp i Gävle. Där har de också ett fint område som jag nu precis har tappat namnet på. Men Högvarbruk, tänker jag säga. Ja, så är det. Där de väldigt utvecklat just det här mountainbike. Och det verkar vara en stor sak för liksom naturnära aktiviteter nu med just mountainbike-spår eller vad det nu kan heta för någonting. Ja, så mountainbike idag, det är ju den nya folksporten. En del har fortfarande bilden av att det är en extremsport. De tänker på såna här Red Bull-evenemang. Man cyklar ut för berg och ger sig på alla möjliga halsbrytande övningar. Men på våra kurser då ser vi att medelåldern ligger på 45 år tror jag, och 62% är kvinnor. Och de som kommer att vilja lära sig cykla mountainbike, det är ofta för att de vill hitta en ny motionsform. Tycker att det är jobbigt att springa eller inte kan springa för att de har dåliga knän. Eller bara att ha ett enkelt sätt att ta sig ut i naturen på. Så att det spänner över en ja, ganska bred användarbas så att säga. Det är inte för sent för dig Pelle. Du ligger bara 15-20 år över medelåldern. Ja, typ. Du, en liten fråga. Ja. Du sa lärare cykla mountainbike. Jag kan ju cykla. Vad är det jag behöver lära mig? Ja, cykla till och från jobbet så är ju en sak. Men när du tar dig ut i skogen då är det stenar och rötter och upp och ner på ett annat sätt. Och då behöver man viss teknik för att det ska gå så lätt som möjligt. Sitter du bara kvar på sadeln och trampar, då kommer du känna att det slår ganska friskt i baken. Utan det gäller att jobba med kroppen, stå upp mycket och låta cykeln ta sig så lätt som möjligt över de hinder man möter. Då antar jag att då är det skyddsutrustning mer än när man cyklar till jobbet. Det är knäskydd, benskydd? Nej, faktiskt inte. Det är, pratar vi just cross country cykling då? Ja. Där man cyklar bara ute på stigar här i vilken skog som helst. Då det räcker med hjälm. Annars har du mer handskar för bekvämlighetens skull. Du har cykelbyxor som är vadderade. Men om du ramlar av eller inte, det är ju lite upp till dig. Hur mycket du vågar, hur mycket du trycker på. Men oftast går det inte så snabbt när man ramlar av cykeln. Så att den utrustning man har när man cyklar downhill exempelvis, när man kör ut för bergen, den är inte nödvändig. Men om man då tänker sig, man kan gå kurs här, utbildning i det där. Går det att hyra mountainbike då? För jag, rent spontant så känner jag att jag ser... Priserna på såna där grejer, alltså de är ju ganska höga på såna här mountainbike-cyklar. Alltså det är fjädringar och det är grejer och det drar iväg. Och innan man ens vet om det här är någonting för mig att investera i, då kan man komma hit och hyra in sig på grejerna och testa av innan, ja, om det var något. Ja, du kan ju i princip ta din bil och lämna inbyte för att köpa en mountainbike. Det finns ju ingen gräns uppåt så. Men så man kan göra precis det du säger. Man kan komma hit som helt novis, inte veta vad som är bak och fram på cykeln. Lära sig från grunden att cykla mountainbike och sen kan man hyra. Och man behöver absolut inte köpa någon, man kan fortsätta hyra. Hej Per! Hej! Jag har en fråga. Kan du inte räkna upp lite av alla de aktiviteter som ni har här? För nu har vi många som sitter och tittar, hoppas jag. Gillar och delar det här livesändningen ute i stugorna och lägenheterna. Vad kan man som familj göra här? Nu till våren och sommaren då framförallt i... Om vi börjar med här när det börjar bli lite varmare.
Så just nu är det mycket mountainbikecykling som vi pratat om. Och precis här utanför kåtan så har vi en teknikbana som funkar alldeles utmärkt för barnfamiljer och barn. Den är helt fri, komma hit och cykla i, antingen hyr man cykel hos oss eller tar man med sin egen. Och jättekul framförallt för barn då, att cykla runt i och utmana sig själv med de här hindren. Det är allt från balanshinder till vippbrädor till någon velodromkurva, slalom. Även med vuxna tycker den är kul. Vi använder den på våra kurser som sagt. Så det var mountainbike. Sen är det ju vattenaktiviteter här på gång när temperaturen stiger lite till. Och då har vi ju vanliga klassiska kanoter till uthyrning. Vi har paddelbrädor där man står upp på surfliknande bräda och paddlar med en enbladig paddel. Man står upp, stand-up paddling. Och det har vi även som stora brädor som man kan stå 6-8 personer gemensamt på. Kanske något, ja precis, kanske något. Men ja, det kan vara något för SV framöver. Prova på. Ja, den kan man göra utflykten med. Man kan ta med sig picknick, paddla ut, ankra upp och ha en mysig stund på den. Eller ska man tävla mot varandra. Det brukar vi göra när vi har företagsevent. Så paddelbrädor också. Vi har kajaker naturligtvis, olika klasser. Allt från stabila, nybörjarvänliga kajaker som vem som helst kan komma och paddla till mer avancerade havskajaker som man kan hyra och ta med sig ut i skärgården och ge sig ut på en rejäl expedition på. Tvåmanskajaker har vi också. Sen har vi ett ganska brett vandringssortiment. Man kan komma och hyra allt från liggunderlag, sovsäck, ryggsäck, tält, 2-, 3- och 4-manna-tält, kängor. Och givetvis har vi en massa tips om man inte vet vad man ska ge sig ut. Vi har ju en blogg här att tillägga så. Om man nu sitter hemma och är nyfiken på att ge sig ut någonstans. Så på vår hemsida aktivtuteliv.nu, sen tror jag det är /blogg, annars finns det en stor knapp på första sidan, står blogg på. Där lägger vi ut jättemycket turtips. För vi, det här är inte vårt jobb, det här är vår passion. Vi ger ut jättemycket med privat, med familj, med vänner. Och antingen vandrar här på vandringsleder runt om i Västerås. Ängse, Frössåker till exempel har jättefina vandringsleder. Eller så är vi ute och paddlar här på Mälaren. Och de här sammanfattar vi i blogginlägg och lägger ut som turtips. Så där kan man hämta lite inspiration. Vi länkar helt enkelt till hemsidan och bloggen från Facebook, SV Västmanlands Facebook-sida som ni ska passa på att gilla och dela så att alla får ta del av det här. Så att det skickar vi en länk till. Ja, men det var vandring. Vad har vi mer? Vi har ju höghöjdsbanan givetvis. Den finns ju precis här utanför. Höghöjdsbanan, det är två stycken. Finns en på 4 meters höjd och en på 8 meters höjd. Och man går bägge två, man kommer hit och det tar ungefär 1,5-2 timmar. Beroende på hur rädd man är och hur atletisk man är. Tycker man att höghöjdsbanan var lätt så vi ser ju här rakt utanför dörren ett klättertorn på 12 meter. Höjdskräcken kallar vi det för. Okay. Säger sig själv kanske. Den har 6 klättermoment. Man klättrar vertikalt rakt upp i luften i nät, repstegar. Eller stegar, steglösa stegar som man får med sig pinnarna själv upp och sen sticker man i det undan för undan ju högre upp man kommer. Så ja, jag tror det var alla sommaraktiviteter vi har att bjuda på. Jag tänker så här, vad, om ni ser en utveckling, det är kajaker och det är av alla dess slag och det skulle vara jättetrevligt. Jag har pratat med min kära fru om det, att vi skulle ut och paddla lite. Det vore väldigt mysigt. Sen tänker man att det finns något. Det är väldigt inne med sådana här, vad heter, vattenskotrar och den typen av aktivitet. Är det någonting som ni har tänkt tanken någon gång? Ja, men så kan man utveckla. Eller blir det för mycket? Det blir för avancerat, det blir för påkostat, det är för mycket säkerhetsåtgärder och vad det nu kan vara för något. Vi själva har aldrig tänkt tanken, men vi brukar göra lite kundundersökningar. Så här, vad skulle ni vilja se vårt uthyrningssortiment, då kommer jag alltid önskemål på vattenskoter och andra motorfordon. Men nej, det vi håller på med det är just utrustning för ett aktivt uteliv. Alla möjliga friluftssporter kan man säga. Vi har ju en del grejer som kanske inte är så mycket friluftsliv. Rullskidor, hade kurs igår till exempel. Racercykel, alltså man cyklar Vätternrundan. Det är kanske mer sport än friluftsliv, men allt man kan innefatta i ett aktivt uteliv, det är vår grej. Det låter väl fantastiskt. Ja, jag ska inte pussa. Jag ska prata i micken. Jag pratar i micken, du. Ja, jag är van. Testing. Ja, precis. Du, nu är min fråga så här. Vi är ju
Vad vi är någonstans, alla tror att vi är inne, men vi är ju i eran kåta här nu. En stor rackare så här. Och vad kan man göra här? Och är den öppen året runt det här, just där vi är nu? Ja, vi står ju nu i vår grillkåta. Mm. Och ja, grilla korv. Ja, ser ut att vara klart. Ja, ja, det här, Här kan man uppdukat sitta upp till 45 personer. Och den här hyr vi ut till olika sällskap, framförallt företag, men en hel del fester brukar vara här. Folk som fyller jämnt och vill bjuda familjen på någon annorlunda upplevelse. Ja. Och då är det ju alltid i samband med mat. Vi lagar ofta grillbuffé här ute, med att det är en grillkåta, ganska passande. Men annars kan det vara hamburgare, korv eller vad som helst. Och man kan vara här året runt. Den är isolerad och eldar man på så blir det hygglig temperatur även vintertid. Det är ju riktigt varmt och skönt här inne. Alltså, jag blir ju hungrig och jag vet att du är konstant hungrig. Konstant hungrig. Så jag vet. Jag hade en fråga till. Ah, ja, okej. Okay. Men vi har hela dagen på oss. Ja, jag vet. Jag har ju sprungit mycket här. Uppvuxen också på Viksäng, vet du. Sprungit mycket där. Och då kunde man äta mat inne på restaurangen. Hur ser det ut nu med att kunna sätta sig och äta lunch? Finns det sådana... Ja, heter det. Finns det sådana chanser att äta lunch här, eller vad har ni erbjudning för mat? Vi har inte dagens lunch längre, så stående meny, så ingen lunchrestaurang. Det var faktiskt ett av kriterierna att vi tog över. Eller gamla ägaren som drev restaurang då framförallt. Ja, vi har haft en dialog i ganska många år. Men jag gav böjt då att ta över och driva Björnegården, för att lunchrestaurang är inte min grej, utan det är just friluftsliv. Men de bestämde sig för att lägga ner lunchen, för det är svårt att driva restaurang här ute och det är väldigt tuff konkurrens när det gäller restaurang i Västerås. Så då hörde han också att nu har du ingen ursäkt längre, lunchen är nedlagd. Men kaféet finns kvar, och kaféet, de serverar även lättare lunchmat i form av hemlagade pajer, gulaschsoppa finns det just nu och liknande. Så man kan fortfarande bli mätt här ute, men inte äta dagens lunch. Det är ju fantastiskt. Vet du vad? Du är ju musiker. Vi har en till musiker här. I den riktningen. Alltså, borde vi inte ta liksom en truddelutt så här på... Eller vad säger du? Ja, ni tror att vi ska ha en liten truddelutt. Ja, det tycker jag. Vårsången, jag tar på mig gitarren. Ja. Men då återkommer vi till dig när vi har gjort en truddelutt. Ja, du är väl hungrig, du med? Ja, jag äter gärna. Ja. Vi kan väl titta om du vrider kameran lite grann här nu, Lena. Vi kan titta vad du har för mig här. Oh. Är det någon som vet? Det var du, Jocke, som köpte de här. Så ja, men ja, det jag är ju... Ja. Det är korv, kan jag säga. 100% kött är det. För det är köpt på Stora Ekeby. Kött, där vi var igår, ja. Helt rätt. Och om jag får önska en sak under musiken, är det någon som kan ge mig en kopp kaffe, så vore jag tacksam. Och det kaffet, idag är det fin dricka av kaffe, för det kommer från Hella Kafferosteri. Det har vi spart på i flera veckor här nu, eller i alla fall två. Men nu har vi Johan som ska underhålla här. Han har tagit med sig gamla mycket varslagen. Jag ska tejpa den där. Jag har inte hört ett snabbt. Korv, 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 korv,
var nog jag som bra. Härligt Johan, du, alltså, du hoppar så du river stället bakom här, men det är helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Ja. Det är rock and roll helt enkelt. Ja. Jaha, men den här låten, den gjorde du alltså 1952? Ja, jag visade. Jag satt lite grann hemma och knåpade och det blev ju nya regler för miljö och hälsa och sådär, att de skulle ta bort alla korvgubbar på torget. Och jag tyckte det var tråkigt, så jag skrev ihop den här låten då. På en kvart. Ja, men härligt. Ja, ja. Men okej, okay. Men du kommer ju från Arjeboga, tänkte jag. Arboga. Ja, och tagit dig hit nu då. Så att, och ska underhålla oss där. Helt underbart. Mm. Är det faktiskt. Ja, men lite musik under hela livesändningen. Musik och mat och god. Nu kommer våran Annette med lite korvbricka. Stora Ekeby. Jaha, okej. Okay. Det här är fantastiskt. Jag kommer ihåg gårdagen som om det var igår. Det var okay. Riktigt gott faktiskt. Ja. Vi har sett att ljudet har varit lite si och så. Det beror på att mikrofonen lever sitt eget liv, eller vi är väl inte tillräckligt försiktiga. Så att det är lätt hänt att man knäpper av den på en knapp. Vi ska bättra oss på den fronten och hitta någon smidig lösning på det. Absolut. Där. Absolut. Ja, så det blir bra. Men det är ju som du sa nu Per, att nu börjar det bli varmt och skönt där inne fast det är kallt ute. Mm. Ska du fortsätta prata lite med honom då? Eller ska vi köra lite mer musik? Vad säger du? Prata så nu jag äter ju. Ja, okej. Okay. Men då vi tar lite mer musik här nu då. Ja. Gör vi. Tycker jag. Då ska du få ta en av vårsången. Det är ju Valborg idag. Ja. Vi har ju Valborg här idag. Jag måste ju ta en av vårsångerna. Och då tänker jag med den här vintern rasat ut. Klassisk vårsång. Ja. Mycket att sjunga som manskörer och sådär på själva Valborgsmässoafton. Och nu kanske man inte kommer ut och kan se någon manskör. Då får man nöja sig med mig. Det är en liten del av manskör. En guttkör. Men det är jättebra. Ja, men Johan, kör hårt. Tack. Fantastiskt. Vintern rasade ut, eller längtan till landet. Bra jobbat Johan. Ja, verkligen. Ja. Men du, om vi pratar lite SV innan vi går tillbaka till aktivt uteliv här nu. Men vad jobbar du med på Studieförbundet Vuxenskolan, avdelning Västmanland?
Västmanland, Sverige. Jo, jag har liksom en delad tjänst kan man väl säga. Jag är cirkelledare slash verksamhetsutvecklare. Och det jag gör till större delen av min tid är att jag har musikgrupper inom särskilda omsorgen i Västmanland för personer med kognitiva och intellektuella funktionsnedsättningar till större delen. Och det är för oss som inte förstår de orden? Ja, det är alltså utvecklingsstörning, Down-syndrom, autism och CP-skador och så lite sådana här härliga cocktails av alltihopa också. Väldigt viktig och kul verksamhet har jag förstått. Jag har faktiskt varit med på några gånger när du har haft i Arboga. Och det, alltså det är ju både cirkus och det är skratt och gråt och det är full rulle. Det är rock'n'roll tycker jag. Det är riktigt kul. Ja, det är mycket känslor. Ja, men de är helt underbara de här människorna. Och jag förstår, men det är roligt jobb, eller? Ja, det är ju världens roligaste jobb. Vi har jäkligt kul. Du ser Jocke, det är inte bara tårar utan det är även glädjetårar. Väldigt mycket så. Ja. Det är ju lite grann i alla fall av varför vi började med de här sändningarna överhuvudtaget. Tiden är som tiden är, folk blir isolerade, de får inte komma ut från sina särskilda boenden eller vad det kan vara. Och så hittar vi, vad kan vi göra som tar vår, framförallt då musikverksamheten Johan, din till dem istället. Och det gjorde vi ju i första sändningen. Så var ju du, premiären. Johan. Ja, premiären. Ja. Då körde. Sen så kom vi på att vi kan ju prata lite också. Ja. Och så har det bara fortsatt så. Ja. Och du är med som liksom... Ja, jag tittar in då och då. Ja, precis. Ja. Det är vårt lilla glädjeämne här i det eviga coronamörkret. Tänkte jag säga. Nej. Men blir ni idag med? Nej, men första gången vi körde då, och det var varje gång du har kört på, det har varit bra uppslutning, men tror du att dina killar och tjejer i dina grupper tittar på, har du ut, alltså får någonting av det här, känner att de vill titta och tycker att det är kul att se dig på skärmen? Ja, just det. Det är ju så, det är naturligtvis inte samma sak som att jag är på plats. Det är en viss skillnad naturligtvis. Men jag har fått jättemycket positiv feedback på dels att vi gör det, att vi hittar på någonting överhuvudtaget och att som en liten ljusglimt då som man säger. Ja. Ja, vad kul. Ja, och jag får såna här kommentarer också att nu sitter vi här och sjunger med allihopa och vi dansar och vi full fart, nästan som att du var här. Ja, vad härligt. Vad säger du Jocke? Ja, det är, och har man fått vara närvarande vid dina grupper när du har dem live? Ja. Och om man ser ögonen på alla dina deltagare när de skiner upp. Det gör varenda arbetsdag helt som guld. Det är, alltså, det är det roligaste man kan se faktiskt. Det spelar ingen roll hur mycket mail det är med. Karin, går man ut där och ser dina deltagare och ser deras ögon, då inser man att det kan vara 100 mail till i den där korgen. Det spelar liksom ingen roll. Det är en sån viktig grej du gör och den är så rolig och den möts av sån enormt positiv respons. Det är ju... Ja, jag är lyrisk av den. Om jag bara får avbryta här nu då, vilket jag tycker älskar att göra. Nej, men det, Nej, men om vi säger om viktiga saker, och vi håller ju på att prata med Aktivt Uteliv. Har ni någon strategi för det här klientelet vi pratar om, det här med folk med funktionsnedsättning och sådana saker? Finns det något sånt i tankesättet när det är Aktivt Uteliv? Ja, det är en knepig fråga. Eller så här, det är... Vi jobbar ju för att det ska vara tillgänglighetsanpassat här i så mycket stor utsträckning som möjligt. Det vi önskar nu, det är inte vi som äger byggnaden, det är ju kommun och ön drivs i kommunalt. Det är att vi skulle vilja se att det är tillgänglighetsanpassat så att man kan ta sig ner till bryggorna också. För nu måste man göra det via nedfarten på milspåret. Och alla som har sprungit milen här vet att det är en rejält brandbacke som den börjar med då. Det skulle vara bättre att rullstolsanpassat så att man kan ta sig ner till bryggorna och paddla kanot framförallt. Det går alldeles utmärkt att göra oavsett vilken funktionsvariation man har. Jocke, vad ser du respons på det? Ja, jag ser det som fantastiskt. Det ser jag som en potentiell grej som där vi skulle kunna samarbeta SV tillsammans med Aktivt Uteliv. För vi har ju många inom våran sfär av organisationer och föreningar som jobbar väldigt mycket med just funktionsnedsatta i alla dess former. Det kan vara allt ifrån de som har då funktionella, alltså rörelsehindrade, till intellektuell funktionsnedsättning. Och alla
ska ju vara inkluderade. Så att vi har många idéer, vi har många föreningar och människor som säkerligen skulle kunna bistå med framförallt hjälp när det kommer till hur ska man tänka i de här banorna. Det är väldigt enkelt att säga att saker och ting ska vara anpassat för funktionsnedsättning, men det är så många saker att tänka på, mer än vad jag kan. Därför brukar jag överlåta det många gånger till kollegor som har betydligt bättre insikt i det här än vad jag har. Men vi skulle ju mycket väl kunna sätta oss ner och bara titta på vad skulle man kunna göra. För vore det någonting som var roligt för SV och för de grupperna av människor, det är ju att kunna ha verksamhet här ute som är på något sätt anpassad för det. Det skulle vara guld, tycker jag. Ja, vi har väldigt stora lokaler som ja, just nu i de här tiderna står tomma, så det skulle väl absolut kunna finnas möjligheter till. Och annars som tillägg där att vi är ju absolut inga experter på det vi pratar om nu, utan det är vårt mål, det är att ha så många aktiviteter som möjligt, så brett som möjligt, så att det ska finnas något för alla. Sen är det upp till var och en att kontakta oss, och sen ska man se vad vi kan göra helt enkelt, vilka aktiviteter som passar bäst. Svara på det där bara. Nu ringer bra. Ja. Men expert som du, vet du vad? Man behöver inte vara expert, och om du ska få bra råd, då ska du vända dig till oss. Mm. För vi är ett av de 10 studieförbunden i Sverige, ett av de största. Och en av våra högsta prioriteter, eller hur Jocke, är just det vi pratar om nu. Mm. Så vi har jättemycket know-how, jättemycket resurser. Vi har Johan och med grupper som har bra erfarenhet. Så att absolut ska ni vända oss till oss. Och man kan göra ett samarbete kring det här, för att tillgänglighetsanpassa är väldigt viktigt idag. Mm. Ja. Nu hör jag inte dig. Vi har också god kontakt med många handikappföreningar och intresseorganisationer på det viset. Så det är absolut. Och du, Jocke, ja, nu får vi byta. Vi har ju Camilla som sitter hemma och förhoppningsvis lyssnar hon. Och hon är ju en klippa på just de här tillgänglighetsfrågor. Så det vore en jättespännande tankeidé. Att hur skulle man kunna göra? Jag skulle tycka det var fantastiskt om vi hade möjlighet att ha gruppverksamhet här ute. Ja, men det låter som vi får prata mer här utanför livesändningen helt enkelt. Ja, och styr upp saker och ting. Men om vi då lämnar just den biten, och sen så ställer jag en fråga så här. Innan vi ska till att äta, för nu börjar jag bli hungrig. Hur många människor, har du någon aning om det, passerar Björnön varje år? Alltså hur många är här och bedriver sitt aktiva friluftsliv? Ja, tyvärr har jag ingen siffra på det. Jag tror inte heller att det finns några passageräknare vid bron eller så. Men det är nog... ja, hundratusentals kan man nog räkna i. Går vi ut nu utanför här och kikar ut mot stora parkeringen på andra sidan vid spårcentralen, så är ju den full en sån här dag när solen kikar fram. Och det är en, oavsett årstid, oavsett veckodag, så är den oftast full om det inte ösregnar. Det här är verkligen västeråsarnas vattenhål liksom. Då hittar de sig ut för att ja, njuta av naturen och lugnet. Du ser bil. Man kan även cykla hit, eller hur? Åka buss, precis som jag tänkte säga. Och sen går det att ta sig hit via båt och ankra upp. Finns det hamnar här? Finns det kajer? Det går ju ingen färjetrafik hit, så. Inte den här reguljära färjetrafiken. Men man kan ju ta privatbåt, naturligtvis. Vi har en liten gästhamn här nedanför. Tyvärr får man ju åka runt hela Björnen nu för att lägga till där. För att just nu håller de på att bygga en ny bro för att det ska vara lättare att ta sig ut hit. Men det är också att sundet är avstängt nu om man kommer från stan. Du hade tänkt att paddla hit. Ja, precis. Mm. Men du får bära den överbrott. Ja, det gör det. Och någonting som ingen har sagt någonting om här, men bada såklart. Här kan man ju bada nästan på vända meter. Finns det stränder överallt här, eller? Bada varenda meter kan det absolut göra, men stränder finns det inte riktigt överallt. Det finns Stora Björnebadet på Björnehalsen på utsidan. Det är ju Västerås absolut finaste sandstrand. Så, jag gissar att det inte är naturlig sand, för det är ont om naturlig sand emellan, utan det är nog någon som någon gång i tiden har tippat en massa sand där för att den ska vara så där fin. Annars är ju Klippan på Norra Björnen klassiskt badställe, men då är det mer från klippa och brygga man badar. Och sen har vi på Isundet nere vid Södra Björnen. Det är inte längre ett bad rent officiellt. Hundbad är det, men det underhålls inte. Det går ju naturligtvis fortfarande att bada där, men det är ju ingen som underhåller det så.
Jag babblar på, vet du. Eller vet ni. Jo, men du, sen vet jag att man kunde hyra sommarstuga eller hyra övernattningsboende här. Kan man göra det fortfarande? Har ni den, hand om den verksamheten? Ja, absolut. På Norra Björnen så ligger ju stugbyn som heter Granbo. Och det är en del av vår verksamhet. Det är 10 stugor som vi hyr ut. Det är från 2-bäddsstugor upp till 10-bäddsstugor. Och kan man komma och hyra allt från en dag upp till en vecka. Kanske blir det aktuellt nu med hemester här i sommar när utlandsresorna är inställda och ja, det är tveksamt om man kan resa regionalt. Varför inte ta då ett dygn på Björnen? Ja, det där var promotion, säger jag bara. Oj, ja, men det tycker jag. Men alltså, det tror jag rent spontant blir det inte så. Jättemånga kommer fira semester hemma i Sverige på ett eller annat sätt. Så varför åka 40 mil när du kan åka 4 kilometer till Björnen? Sen måste jag fråga något jättekonstigt. Nu ska jag se om jag har totalt fel eller mindre rätt, som jag brukar säga. Finns det eller fanns det ett kollo här? Ja, det finns. Det har funnits och det finns fortfarande. Jag har dålig detaljkunskap om det, men det är Björneborg, precis. Gul villa som ligger 2/3 ner på ön på väg mot Södra Björnen, någon skyltar till och med. Där mig vetligen bedriver de fortfarande sommarkollo för barn. Så. Får googla om ni vill veta mer, för jag vet ingenting mer än så. Det är inte er regi? Nej, än. Ja. Nej, men varför jag vet det är för att jag, när mina barn var små för länge sedan, så fick de vara där. Tessan var där i 2 dagar, Fredrik fick jag hämta samma dag. Så att ibland går det inte så bra. Och ibland så vill inte ens ungarna åka hem. Men mina barn ville åka hem. Och det beror inte på er verksamhet, utan det beror väl på något annat då. Men det var därför jag frågade, för det är så kommun håller till här också. Så det är ju, så kommun äger ön och ni hyr Björnegården. Och ja, men det är kanon. Ja, Jocke, ska vi ha lite mer musik eller ska vi ha mat? Ja, jag tror. Ska vi ha musik under maten? Ja, men vi måste ju kolla här nu. Jag är ju liksom, ska vi inte prata lite med grillmästaren? Ja, jo, prata på. Du är ju köttmästaren. Ja, kan vi se här nu. Går vi runt och se om kameran hänger med här nu. Så att nu har vi korvgubben nummer 1. Varm korvbåge, den var ju till dig. Ja, tack så mycket. Ja, men eller hur, Johan? Det var en hyllning till våran kock här nu. Ja, men vad står du och gör här nu då? Ja, alltså jag har ju då lite förberett här som man gör i tv. Grillat i förkant så att ni kan försöka när ni är klara med att babbla lite. Du har fuskat alltså. Så är det. Men korvarna är ju från Stora Ekeby som ni var på igår, antar jag. Och det är lite olika sorter. Nu är det så här att den här grillen är ju fantastisk därför att den är ju så stor och den håller värmen länge. Det är inte som hemma, glöden tar slut någon gång, här kan den hålla på och grilla i säkert ett par tre timmar utan problem. Så jag har egentligen förgrillat och som ni ser, jag har ingenting på själva starka värmen. Utan allting grillat på sidan, sån strålningsvärme blir det utav det här. Så det är tack vare att det är så varmt eller har du någon taktik? Nej, alltså grabbarna här på Björnegården har ju alltså fixat den här brasan. Jag har bara plattat ut och sett till att det blir en bra glöd, precis som hemma. Men det här är ju riktigt trä och hemma arbetar vi kanske med lite kol. Briketter och grillkol och så vidare. Och det har ju lite, alstrar ju lite olika, men det här alstrar ju absolut bäst värme, måste jag säga. Ja, det ser fantastiskt gott. Ja, det är det. Det här är ingenting man dock tycker jag gör hemma vid, utan det här ska ju vara en riktig eldstad som det är här nu då. För att när det brinner, man måste vara noga med säkerheten när det gäller såna här saker. Ja, det tror jag ganska lugnt. Ja, tror jag verkligen. Vi befinner oss i ett trähus, det är ju lite roligt i och för sig. Okej då. Living on the edge. Jag skojar bara. Men jag vet, nu är det Jocke och Esse som har betalat för korvarna. Men vad säger du, Jocke, om det är någon som ser det här och går förbi och får de komma in och ta sin liten korv? Eller är det bara SV? Och... Skulle någon råka gå förbi här och vara hungrig så kan vi väl bjuda på en korv. Ja, det finns någon kvar efter att vi har... Ja, jo. Ja, jag menar det. Det står ju två korvgubbar här, vet du. Det finns någon korv så det räcker till någon förbipasserande också, det tror jag. Välkomna. Här kommer Annette, min kära kollega. Hej, jag tänkte bara fråga, jag är lite nyfiken på vad det är för olika korvar ni har köpt från Stora Ekeby. Ja, det är en jättebra fråga och det tycker jag vår chef ska berätta, för det är han som har köpt korvarna. Eller har du koll? Ja, men då blir det. Då vill vi veta.
Ja, det vill vi veta. Ja, berätta. Alltså på de här papperspåsarna som korven kom i, då stod det ju namnet på dem. Sen ska jag ju då hålla koll på alla de här korvarna, det är ju en annan femma. Men det vi har är chorizo. Och vi har stora, den kallas för Stekebykorv. Jag antar att det är något roligt namn de har. Stekeby. Fixat. Humor, det gillar vi. Och vi har en ost- och baconkorv här. Och sen är det lite mindre av den här starkare korven. Och det är jalapeño och chorizo. Okay. Så att de har jag stekt lite grann utav. Inte alla som diggar när det blir för starkt i munnen. Till exempel jag. Men hur många olika sorter har vi nu? Det är en, två, tre, fyra. Ja, det är alltså en, två, tre, fyra, fem olika sorter. Ah, okej. Okay. Ja, men det här... Så jag värmer på lite bröd vid sidan av här. Ja. Ja, det är korvbuffé. Kan man säga korvbuffé? Korvbuffé, ja. Och så ketchup och senap på hela ballan. Oj. Det här är kanon. Ja, men det är underbart. Så det är varm korv. Det där var jättebra på, för att nu är det så att Jocke bestämmer överallt. Hela tiden, nästan i alla fall. Ja. Så vi tycker lite musik till maten, eller du är jättehungrig. Du behöver inte äta så mycket mer, har vi hört. Ja. Här kommer Birgitta, vårt allt i all. Kommer nu. Ställ dig här nu. Bästa Birgitta. Ja. Kan vi inte få lite råd hur man grillar fisk? Ja. Ja men okej. Okay. Ja, kör, shoot. Ja, alltså det här med att grilla överhuvudtaget är ju lite annat än att laga mat hemma. Där är allting är kontrollerat med värme och så vidare. Och det går ju att grilla i stort sett vad man vill. Fisk, kyckling, nötkött, fläskkött, grönsaker. Allt finns det att grilla. Och när jag säger så här att det som är mest lätt att grilla är ju naturligtvis fläskkött, nötkött, man har koll på det hela tiden och så vidare. Sen finns det massor med olika tekniker hur man marinerar. Men fisken, det är lite speciellt. Nu måste du ha ett rent galler. Och ska du nu ha en vi tar en laxbit. Så är det ju så här att när du lägger ner sidan, den steksidan ner mot grillen. Då måste det vara absolut rent och det måste vara varmt. Duktigt varmt. Sen får man inte peta på den här fisken för tidigt, därför att då kommer den kommer att fastna först i gallret. Därpå så bildas det på proteinet då en yta, precis som i allting annat. Och när du petar lite försiktigt på fisken så där och ser att den börjar släppa från gallret, då kan man vända. Gör man det för tidigt, då har du bara fiskpudding eller någonting liknande, eller ja, så. Och det blir inget bra. Men man kan ju göra lite bättre, lättare för sig hemma. Med ta en liten bit folie, lägga laxbiten där, tänka på lite smörklicka, lite schyssta krydder, vad man nu vill ha för någonting. Och sen drar man igen det som ett litet paket, så ställer man det paketet på grillen. Och inte direkt på värmen då, utan lite vid sidan om här. Vad du har skapat nu i din egen lilla ugn för fisken. Du får inte samma karaktär med grillytan och allt det där, men fisken blir ju faktiskt bra och färdig. Det blir lite mer kokt då, en grillad eller? Grönsbakad kan man säga, va? Ja. Så det är ju schysst liksom att man kan göra på det sättet. Och det gäller även foliebakat, man kan göra foliebakat av grönsaker och allt möjligt. Så idag har ju tekniken gått framåt. Idag grillar vi gemsallad till exempel, en god salladsort. Alla sorts kålor, man grillar ju det mesta. Man behöver inte ens använda spisen på sommaren helt enkelt. Det tycker jag. Vilken kille. Det har du en kursledare. Ja, men Jocke, det är väl studiecirklar här liksom, jag ser det. Ja, men det har varit mera studiecirklar, Jocke. Herregud. Ja. Sen är det lite olika tekniker på det där med och hur man ska, vad man ska använda för att marinera och alla de här bitarna. Och det kanske känns så här att ta bort alla marinader som har olja i sig för det första när du marinerar. Därför att det gör att proteinet, köttet eller vad du nu marinerar, det drar inte åt sig utan oljan lägger sig på ytan. Så när man gör en marinad hemma, använd vin, vatten, öl, kryddor av olika, sojor och så vidare. Och sen så lägger man då det ner köttet eller vad man nu har i marinaden och så får det ligga där precis som man hade tänkt sig. Men så fort du har olja med, då tar det ger ingenting, det är bara ytan som blir marinerad kan man säga. Ja, dels det också, när du ska säga en grilla och inte drar av det där ordentligt. Nej. Så lägger du det där så puff, så blir det massa eld och tråkigheter. Ja. Så det är, använd bara vätska av annat slag. Då får du den bästa marinaden.
Vilka tips? Ja, jag blir alldeles hänförd. Får vi äta nu? Ja, folkbildning. Ja. Alltså, vi pratade grillning igår. Vi pratade grillning idag. Ja. Och alltså, vi märker och hör och ser ju att det är en konstform som få behärskar. Många tror sig behärska det, få gör det. Men det finns en chans att lära sig om man har någon som man kan lära sig av. Så om man tror att man kan, då kan man egentligen inte så mycket. Och då ska man gå på kurs hos SV såklart. Ja, men okej. Okay. Vad säger du? Men Johan, du får väl äta det som blir kvar. Nej, jag skojar bara. Ja, det var ett jättetråkigt skämt. Pelle, kommer du? Jag tror vi fick en fråga tidigare. Om stugorna. Om stugorna på Björnegården, om de var handikappanpassade. Men du, det har vi rätta männen att berätta det. Om stugorna är handikappanpassade. Ja, precis, så heter det. Ja, de stora stugorna, 10-bäddsstugorna. De har ramp och stora toaletter och stödhandtag och allt vad det innebär och behövs. Jag blir så glad när jag hör det. Fantastiskt. Även servicehus har det. Sen behöver man kanske inte vara 10 personer för att hyra en 10-bäddsstuga. Nu på måndag till exempel, då är det 3 personer som kommer hyra den och du hyr ut den rumsvis. Liksom. Så man behöver inte bli avskräckt av att det är en 10-bäddsstuga så att säga. Hur länge kan man hyra? Alltså, per dag, per vecka kan man hyra även långtidshyrning? Finns det där? Vanligast är att man hyr allt från ett dygn upp till en vecka. Men det händer att vi hyr ut dem på längre tid. Framförallt under lågsäsong har vi ibland byggjobbare som kommer och bor under någon månad i sträck så. Liknande. Träningsläger kan förekomma. Folk ska komma hit och tränar. Måndag till exempel har vi 3 landslagskanotister som kommer hit. Det är i och för sig bara 10 dagar, men då ska de hit och paddla i Västerås och bo i stugbyn. Ja, vi har ju bra idrottshistoria eller kanot. Vi hade väl en världsmästare på Västerås, hade vi inte det? Vi har 3 världsmästare tror jag, men i modern tid så har vi Marcus Oskarsson då, som det är honom de ska hitta och träffa. Så han tog väl 3 VM-guld och 1 OS-guld, OS-silver också. Så. Vad säger du, Jocke? Då äter vi, tycker jag. Vi måste ju nu bara få testa det här, tycker vi. Ja, och vad säger du då? Ska vi, om vi äter, du blir inte så avundsjuk, om du får spela lite musik så... Är det okej? Okay? Jag hoppas jag får äta tids nog också. Men, jag vet att jag mättar magen. Ja, men vi sparar en korv till dig. Det blir bra. En SV-korv. Så stor dag. Ja, men härligt. Ja, men då lägger jag från mig micken här. Jag tänkte jag lånar lite. Jag har ju fått lite önskemål. Jag babblar. Ta lite käkni så kör jag här. Det är så, när jag är med i de här livesändningarna så brukar jag ju ta emot önskemål. Så. Det gör jag ju naturligtvis idag också. Det är bara att ni skriver i kommentarsfältet här vilken låt ni vill ha och lite sådär. Likadant om ni har några andra frågor kring det vi pratar eller något sådär. Såklart. Kommentera, dela, liksom, dela med er av vårt valborgsfirande med andra också. Gilla och dela. Jag tänkte att jag skulle ta en sång som jag fick önskemål på redan igår faktiskt av världens bästa Eva-Lena. Eva-Lena Magnusson nere i Mullsjö. Det känner jag sedan jag var liten och så. Jag tänkte att jag skulle ta den nu då. Det här blir till dig. Ni andra får väl stänga av så länge. Nej, ni kan ju naturligtvis lyssna ni också. Skoja lite bara. Det blir Mälare kyrka. Han spelar en fuga till sist det bästa som
så på hans toner upp så högt som aldrig förr har hänt. För då vill han att hon kommer från norr och från stugan. Då ska han spela upp för dem på sin kvällskonsert. Då börjar han med biten och slutar med flugan. Och alla ska då tycka båda lika vackra är. Toner ljuda en församling hör på. Hans rena toner klara, hans trogna lyssnar skara. Som hör det underbara kan musik förstå. Vi har villan att de kommer från norr och från stugan. Då ska han spela upp för dem på nytt sin kvällskonsert. Då börjar han med biten och slutar med fugan. Och alla ska då tycka båda lika vackra är. Vi är villan att hon kommer från vår och från stugan. Då ska han spela upp för dem på nytt sekvenskonsert. Då börjar han med biten och så slutar med fugan. Och alla ska då tycka båda lika vackra är. Ja, alla ska då tycka båda lika vackra är. Sven Lindahl måste ju säga också. Sven Lindahl är som har gjort den. Ja, ja, vi måste höra mer musik, eller hur? Vi har inte hunnit äta upp än. Nej, jag har kommit med en tjeckisk korv. En tjorv. Nej, nej, skit dåligt. Dåligt skämt. Ja, men du är ju med ofta och förgyller tillvaron. Gör du ju. Och jag blir lite imponerad för det är nästan aldrig samma låtar. Så du lär ju ha i alla fall mer än 3 låtar på din repertoar. 3000 låtar, eller? Vet du vad? Det kan vara 15 år sedan någonting sånt där. Då jobbade jag ett år nere på Mallis, på Mallorca, och spelade. Då frågade ljudtekniken samma sak och så satt vi och så började räkna. Men vi slutade ju räkna till slut. Ja. Men jag har hållit på länge och jag tycker att det är roligt med musik och alla möjliga olika genres och sådär. Så, men, ja, men lite nyfikenhet också. Så. Men du pratade ju för ett tag sedan om din verksamhet på SV. Och när du har dem... När du har de grupperna och den verksamheten, har du speciell musik för dem eller får de önska musik eller skriver ni musik ihop eller hur går det till? Ja, det är lite olika från grupp till grupp, lite grann beroende på hur verksamheten ser ut och nivåer och sådär. Men alla grupper får vara med och påverka vad vi gör för någonting och vilka låtar vi ska sjunga och på vilket sätt och sådär, ja. Härligt. Men du, alltså, nu ska jag se om jag kommer ihåg rätt eller fel, men finns det något dokumenterat, finns det något inspelat med några av dina grupper? Ja då, oja. Ja, bland annat med min sånggrupp i Köping då, Smällkaramellerna. Vi spelade ju in en skiva för 10 år sedan, någonting sånt där. Så vi tänkte snart spela in en till då, förstås. Det tycker jag verkligen, det vet jag att vi har pratat om. Ja, ja, snart. Någon gång kommer det. Och här kommer Lena. Vi har några önskemål. Ja. Magnus Uggla och Billy Opel. Ja. Taklift. Ja, tyvärr. Vilken Uggla låt var det? Ja, det var ingen speciell. Du får fritt. Sen, då måste jag nästan ta Magnus Ugglas trubaduren då förstås. Ja. Eftersom vi sitter här runt lägerelden. Ja, det blir jättebra. La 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 sänkte en 7-8 trips. Hade fått span på en dam som kan få när du är på något dag. Och lite vilt gått fram
köra stora förförarprogram. Då hördes en Cat Stevens där till tonerna från en gitarr. Då kom han grabben med G, jag en riktig gitarrknäppare. Råblån nordisk prins, två gånger skägg, större t-shirt och avklippta jeans. Han slog sig ner och plats, presenterade sig så som Mats. Slog han an en ton och började sjunga mitt i vår konversation. Den tjej jag skulle ha i säng föll genast in i hans refräng. Har en spene man en enda gång börjar sjunga på en gammal sång. Då ska alla runt omkring vara med och skråla. Har han blott en enda gång en skrivare sjunga varje melodi ifrån underbara Creedence till Carola. La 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 la. Säger man till en sån tjej, du vill sjunga är inte min grej. Men jag är ett jäkla kap, för jag har läst matte och lärat om statsvetenskap. Men man får slåss mot en skur utav toner från en trubadur. Skulle han veta den man, han som skrev sången House of the Rising Sun. Sen börjar Mats sin sonika att blåsa i harmonika. Har en speleman en enda gång börjar sjunga på en gammal sång. Är det omöjligt, ja, land att söka stoppa. Har han blott en enda gång en skrilla sjunga varje melodi ifrån Dover och Calais till lilla Loppa. Framåt 4-5 fick jag nog och gick hem. Och vad jag tror och har på känn sitter han säkert kvar där än. För har en speleman en enda gång börjat sjunga på en gammal sång. För hur man få honom att sluta. Har han blott en enda gång jag skriller han sjunga varje melodi. Finns någon vänlig själ och slår halsen av hans luta. La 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 la. Magnus Uggla, trubbaduren. Fantastiskt, det är ju helt... Bill och Bull. Ja, Bill och Bull. Ja, Bill och Bull, ja. Ja, ja, precis. Ja. Johan, vilken är din koppling till björnen? Känner du ens till? Du är ju ändå från Arboga, men det är ju Västmanland. Men känner du till björnen? Jag känner inte till björnen alls mer än... jag har aldrig varit här. Men jag har hört talas om björnen mycket som friluftsområde och sådär. Ja, så det är väl det. Ja. Ja. Finns det något liknande? Det tror jag. Kanske inte en ö, men ett liknande område i Arboga. Jo, men så gör det ju förstås. Vi har ju Maxelmossen till exempel. Okay. Mm. Det är väl friluftsfrämjande tror jag som sköter om det. Och ja, olika föreningar som har olika stugor. Då, föreningsstugor. Mm. Mm. Nu gick ju de aktivt ute i vägen. Så har vi kunnat fråga dem om det här. Precis som du sa nu, Johan, det var lite intressant. Att det här kanske är ett Västerås-fenomen, björnen. Eller finns det folk som kommer ut utsocknings? Jag menar, kanske grannkommunerna, Hallstahammar, Surahammar,
Sala, kommer de hit eller är det bara... Det vore inte intressant. Jag tror att det kommer folk ifrån, från när och fjärran lite grann så. Men den är, ska vara på. Den, ljudtekniken är igång här. Och säga. Ja, är den på? Ja, ja, härligt. Ja, det är bra. Bra, bra Jocke. Ja, tack för det. Okej att inte alla känner till, men jag tror att Björnen är relativt känd, liksom Ängsö utanför Västerås. Så att det finns mycket, som de sa, att vandringsleder framförallt, att det är så. Jag blev jättenyfiken på det här med grilleriet, men vi ska kanske inte störa grillmästaren Jo, men han vill det störa. Han sitter och dricker kaffe. Ja, och kaffet, det säger åt alla här att prova det ut. Men snacka fika på arbetstid, får man göra det, Jocke? Ja, och så får man. Får man det? Ja, ja, där ser man. Jag tänkte mest så här som fråga. Om du får grilla själv, alltså helt, du ska grilla en lördag. Vad grillar du då? Är det korven eller är det? Alltså jag har ingenting emot korv alls. Men jag gillar ju att grilla grönsaker. Jag är ju jätteförlorad i det. Grillade lökar, grillade tomater, sallader. Fräscht, jättetrevligt. Zucchini, aubergine, alla de här grönsakerna går ju att arbeta med. Men själva proteinet då, som man säger, korven, köttet, fisken, vad det nu är för någonting, det spelar inte mig någon roll. Jag kan ju säga att jag tycker att fläskkött gör sig jättebra att grilla och det blir gott, och jag gillar fläskkött. Men jag tycker också om kyckling, och där har du lite andra grejer, precis som fläskkött, att man måste tänka på kärntemperaturen, vad man har i köttet. Och där misslyckas ju många, särskilt med öppna grillar, där man inte har kontrollen riktigt. Va? Och man känner på kött och tror att det är färdigt. Och så sitter det där då i det här middagsgänget, men det blev rött här, det är inget bra va? Och så måste man steka på det igen, eller vad man nu gör för någonting. Va? Så det är bättre, jag säger bara, skaffa en termometer. Jättebra, med stålsladd som tål värmen. Stick in i mitten på köttet. När kycklingen håller 70-72 grader, då är den klar. Nötkött är ju lite bättre på det sättet. För där vill man ju inte ha, man vill ha lite rosa eller medium. Och en del vill jag ha välstekt också. Men då finns det ju lite olika stekningsgrader. Men det tar vi på den här kursen sen. Där har vilken ni, bra på. Precis det där gillar vi. Och ser det är världsklass på den här påan. Och det är andra dagen på raken vi får höra. Använd termometer. Ja. Så att det är ju liksom, det är alltså steg ett i blivande cirkel. Så det är inte bara när man är sjuk, utan även när man grillar. Även när man grillar. Mm. Och jag känner igen mig i varenda mening där. Från att du börjar, för vad jag än grillar så fastnar det. Och jag blir sådär. Har du något proffssvar på det? Att det fastnar kommer det att göra när du lägger det på gallret, men det handlar om inte peta på det för tidigt. Okay. Mm. Så att det får sin grillyta. Och sen så kan man också ha klart för sig, varför jag säger det här med marinader med utan olja och så vidare. Och allting som har socker i sig till exempel. Det gör att det fastnar ju fortare på grillen. För socker bränns ju. Va? Och därför det finns ju tre olika varianter på det här. Det finns ju att marinera köttet som jag sa utan olja och alla dessa smaksättningar. Eller rub som det heter också. Då tar man torra kryddor och gnider in i köttet. Och sen har du ju då glaze. Och glazen är någonting som man kokar innan. Det finns massor med trevliga recept på Google. Och bara skriv glaze så kommer det upp sådär. Och du kokar. Och det här har du ju honung, socker, syra och alla de här bitarna som ska finnas med i marinaden. Eller glazen då i det här fallet. Men den penslar man på när köttet nästan är färdigt. Okay. Ja, och då får man den här härliga glansiga ytan och sen smakar det ju jättegott. Va? Så det är mer för smakens skull på utsidan. Det kommer ju inte komma in i köttet så att säga. Men som sagt, för att det inte ska fastna, låt köttet steka klart på varje sida. Och det är samma sak som när du steker i en panna, en biff eller vad du än gör, så måste du liksom... Du vänder inte för tidigt, för du vänder en gång. Du ska inte vända 10 gånger. Mm. Därför då ser man att köttsaften trillar upp på den stekta ytan när du har vänt där. Och då kan du se egentligen på köttsaften, om du inte har en termometer. Nu är den lite röd, nu är det rött inuti. Nu är det lite rosa och så vidare och så vidare och så vidare. Så då tappar ju vätskan färgen. Då blir den ju välstekt så att säga. Så det är så det är. Men termometern, där kan du också googla, gå in, kika på stektemperatur för olika livsmedel. Så får du jättebra hjälp med det. Jag tror ju det är en cirkel som gäller för mig. Det är 2 dagars information om grillning. Jag ska inte grilla i helgen, kan jag tala om. Nej, för jag är rädd för att jag inte kommer lyckas så bra, och då
känna att nej, det här är inte min grej. Men en cirkel, eller två, eller tre. Vi... Det som jag tycker är jätteintressant är att vi var ju igår på Stora Ekeby och där fick vi en liten lektion, en full lektion av dig nu också. Det finns lite olika, nu, jag är ingen bra på att grilla, jag åker till McDonald's istället. Men tydligen finns det, är det som en vetenskap där då, för att du säger lite saker, han sa lite andra saker, så finns olika infallsvinklar. Han pratade mycket om, de föder upp sitt eget kött till exempel och han tycker att där redan där sätts en smak på ur, alltså när det kommer från, direkt från nötet, liksom, nötkreaturen. Och då och vet han sa att köper man köttet på kanske Ica eller sådär så får man göra det lite annorlunda. Har du tänkt på det? Eller går du, köper du vilket kött som helst eller hur tänker du? Ja, så ska jag bara ha en vanlig helg med grillning, då åker jag på Ica och köper min fläskfilé eller fläskyttefilé eller vad det nu är för någonting jag vill grilla. Men det är klart, jag har ju varit herrgårdskock i många år och jobbat på Färna herrgård och alla de här ställena. Då har vi det bästa köttet hela tiden och det är oftast lokalt från bönderna. Och det är klart att det är väldigt fin, hög kvalitet på det här. Och ju bättre, brukar säga så här, ju mer fett det finns inne i köttet, desto bättre blir det på grillen. Ja, men det sa ni igår också. Högrev, vi snackar entrecote, vi snackar alla de här grejerna som har mycket fett i sig. Sen kan jag tycka att du köper då en tråkig biff som... Ja, som du inte vet var den kommer ifrån riktigt. Och det finns inte en fettgnutta i den. Då blir köttet också tråkigt. Så att, ja, bättre kvalitet på köttet är bättre kött på grillen. Helt klart. Får jag bara flika in med det här Stora Ekeby, Lasse hette han så, som ni träffade igår. Mm. Eriksson. Han pratade ju någonting om att deras kossor bara åt gräs. Om det var det som var den här köttet. Just det, det sa han. Jag vet inte, kommer du ihåg? Jo, de åt bara gräs, året runt. Så att, och det kan mycket väl vara så att köttet blir annorlunda på något sätt i så fall. Alltså, vi vet ju att födan som djuren äter, det påverkar ju naturligtvis. Majskyckling uppfött på majsfoder och så vidare och så vidare. Och så vidare. Så att det är klart att det gör säkert en hel del. Där är inte jag proffs, men jag är proffs på tillaga. Men som han sa, men tror du att det påverkar smaken mycket också då, menar du? Kan göra, absolut. Det är ju det är smaken på köttet så att säga. Ytan och vad du har gjort med köttet. Till exempel så om du har en riktigt välhängd mörad entrecote som styckningsdetalj och skär en bit utav det. Du behöver ju knappt annat än salt och peppar på. Därför att köttet talar för sig själv. Sen har vi ju väldigt mycket andra köttslag som har kommit från Japan och andra länder som där man har masserat kossorna och man har gjort allt möjligt. Och ni har hört talas om det. Och det är klart att det gör vi ju inte i Sverige riktigt. Men det finns säkert någon som gör det med. Kossan ska må bra, ja. det tycker jag. Om du väljer att äta kött så ska det ju vara bra. Och därför så vill jag ändå slå ett slag för grilla grönsaker. Mera grönsaker, mindre nötkött, mindre fläskkött, fisk, jättegott. Jag måste fråga en annan sak, för jag vet, igår så frågade de om det, Jocke, min ädle chef, om vad du hade bredvid köttbiten. Det var lite intressant, för Jocke sa, ja, grönsaker bara. Ja, det har gått över och blivit. Ja, jag tänkte höra, liksom, är det så, vad, om man säger du, om du gör en god fläskfilé och grillar den, säger vi. Men vad har du bredvid? Side orders, vad finns det bredvid? Mm. Ja, lite schyssta kalla såser. Mangorajer, ben naturligtvis finns ju kvar hos alla kalla tzatziki, yoghurtrör överhuvudtaget är jättegott till kött. Man ska ju veta att kött behöver ju inte ha egentligen varma såser. Grillen, det hör inte ihop riktigt va. Utan det är det. Och så olika aromsmörer tycker jag är gott. Där man kan göra allsköns smaker på det där som passar ihop med proteinet då, så att säga. Så där man kan göra det med att du gör dem själva? Du gör dem själv? Ja, jag gör mina aromsmör själv helst. Kolla kursen. Det gör min fru också. Ja. Det är mycket kursledare här. Ja, det är många cirkelledare. Ja. Nej, men alltså, vi hör ju, allt är ju liksom, det är en dröm och en vision som jag har. Det är att vi kan ha mer cirklar som rör just matlagning. Och det kan vara allt ifrån grilla till alltså, julbord och vintermåltider och soppor och allt. Där står vi ju lite i en utmaning att vi ska ha bra lokaler att hålla till i. Det ska finnas bra cirkelledare tillgängliga för det här och så vidare. Men det är jätteroligt, för jag tror att många skulle tycka att det var fantastiskt att få gå. Det finns ju mycket man kan lära bara genom teoretiska kurser. Man behöver ju inte alltid stå och göra käket framför folk.
eller de olika teknikerna, men det är naturligtvis hjälper ju till. Men att bara ha teoretiska kurser och måla upp det så att folk förstår hur jag tänker, det är ju... Det kanske, menar, vi det pratar kanske ju bara, är steg ett. Ja. Ja, det digitala kanske nu. Ja, absolut. Niklas är ju kock, så han har ju ganska mycket kunskap, väldigt mycket kunskap. Ja, det har blivit 35 år. Jag började ju min bana i Stockholm under många år. Då. Ja, jag har hört det lite målåt om det här. Ja, tyvärr. Min brorsa och mina syror bor i Stockholm, ja, och de pratar som dig. Nej, och jag pratar så här. Det är ju så här, banan började ju i Stockholm. Jag har ju gjort alla de här fina krogarna, Stallmästargården. Jag har varit på jobbat på 3 Nobelfester. Jag har varit med om väldigt mycket i mitt liv. För att avbryta dig. Alltså, du är den perfekta cirkelledaren. Ja. För att vad vi vill ha, nu kommer Jocke bara nicka så här, det är att vi vill ha mervärde. En kurs och bara visa hur man grillar den här korven, det är fine. Men kan man få historia om korven, kan man få lite historia om dig, då blir det ett mervärde, och det är kanon. Ja, vad roligt. Välkommen till SV, säger jag bara. Tack så mycket. Vi har minst 5 planerade snart i olika teman som vi kör. Det är helt övertygad. Cirklar. Tema i vad menar du? Matlagning. Ah. Du, en cirkel räcker inte, utan 5 minst känns det som. Kör hårt. Ja. Ah, vad kul, det visste inte. Det har du inte berättat. Ja, jag har inte lyssnat. Sorry! Ja, det gör det. Okej. Okay. Ja. Vad säger du, Jocke? Vill vi ha lite mer musik? Jag vet inte. Det tycker jag faktiskt. Ja, det tycker jag. Ja, det tycker jag med. Jag vet inte riktigt vad aktivt utliv tog vägen. De är nog här ute, och de har ju så mycket besökare också, så att de får ju helt enkelt fara runt lite och ta hand om besökare också. Så att, ja. Men syns vi nu eller? Härligt. Jag menar, vi kan ju prata lite grann medan han hänger på sig gamla Bettan. Ja, men för första tycker jag miljön idag är klockrent. Lite småkyligt ute. Här inne är det varmt och cozy. Trevliga människor, god mat och ja. Alltså, ja, gott kaffe. Ja, nu dricker inte jag kaffe, men det var god cola. Men nej, vatten fick jag. Det var gott vatten. Men ja, kaffet var väldigt, väldigt gott. Och vi måste ju få säga att det är en ynnest att få göra alla de här sändningarna som vi gör och träffa alla de människor som vi får träffa och alla ställen vi kommer till och alla gäster som kommer till oss, och så otroligt mycket saker vi lär oss bara idag om korv, om aktivt uteliv, om björnen, om ja, det finns en chans att bli en lärd man någon gång. Ja. Du, jag hade en fråga till dig. Kan inte du komma hit? Du får stå på knäna, du är så lång. Nej. Och så håller vi 2 meter. Så, härligt. Ja. Du, en fråga. Det var intressant. Johan, våran kära trubbadur och alltiallo. Han sa så att han hade aldrig varit på björnen. Han är från Arboga. Så därför är min följdfråga så här. Är det här ett Västeråsfenomen, björnen? Eller kommer det folk utsocknes? Har du någon koll på det? Framförallt är det ju ett Västeråsfenomen. Däremot tar sig många hit utsocknes ifrån tack vare västeråsare. Vi har jättemycket gäster som säger att idag har vi besökare från, ja, det kan vara nära och fjärran. Och då tar de med dem ut till björnen för att visa upp björnen så. Ja, det känner jag absolut. Alla i Västerås har en relation till björnen skulle jag vilja säga. Ni har ju nämnt det redan här, hur ni har varit som barn och så vidare. Och det är kul. Träffar man någon i Västerås, då har alla liksom, kan relatera. De har varit här på friluftsdag eller badat, något liknande. Kommer då folk som inte har varit här förut, vad är deras upp, har du hört vad de tycker? Tycker de att det är lika fantastiskt? Besökarna som kommer utifrån har som regel bättre koll på björnen än västeråsarna själva. För oss är det så lätt att bli hemmablinda. Många som kommer utifrån kan verkligen vara så här att det var vackert där och ja, vilken ekskog det fanns här nere. Medan många västeråsare kan vara så här. De åker ut i spåret och sen kör de sitt spår och sen har de inte koll på någonting annat för björnen överhuvudtaget. Det där var intressant. Jag sa nyss ekskog och blev så här, vadå ekskog? Tänkte jag. Så det är exakt. Ja, men det kanske är så att man är så van. Det här är en del, nästan en del av en själv. Som exempel, vi nämnde den här bloggen vi har tidigare.
Det finns ju ett vindskydd här nere på Södra Björnen som, ja men det la vi ut på bloggen och skrev om. Fick jättemycket reaktioner från Västerås. Så att, va? Finns det ett vindskydd på Björnen och vart finns det? Och kan man åka dit själv och ja, så vidare. Det har alltid funnits. Finns ett vindskydd på Södra Björnen. Det går en vandringsled dit. Den är rödmarkerad. Man hittar dit från parkeringen på Södra Björnen. Och sen är en röd vandringsled fram till vindskyddet. Ligger på toppen på höjden där, så man har jättefin utsikt över Almelinde och Västeråsfjärden. Min nästa fråga är så här, du får hålla micken. Min nästa fråga är så här, vandringsleder. Det finns ju ett antal här nu. Kan du räkna upp dem? För att det finns gul och blå, röd och svart finns det också, va? Eller? Olika längder på vandringslederna. Ja, faktiskt. Motionsspår finns det ju många. Det finns ju 1,25, 2,5, 5 och 10. Sen finns det ju naturstigen som är just tillgänglighetsanpassad. Så. Till och med så här sidor för blinda så man kan gå med käpp på den. Och rullstolsanpassad. Det är ju naturstigen, det är en vandringsled. Ja. Aha! Ja, exakt. Jag hade Pernilla här från turistbyrån i fjol, eller Visit Västerås heter de numera, och pratade just om naturstigen då, och hon säger, vad är det? Och hon är alltså chef på Visit Västerås, så att nu har jag tvingat henne att gå den, och hon har upptäckt den och rekommenderar den varmt till alla. Men annars så, nej, det finns inte så mycket vandringsleder på Björnen. Det är mest löpspår, men det finns jättemycket naturstig som man kan... Jag menar det, ja. Då menar du underförstått att vi västeråsare borde komma hit oftare eftersom det finns mycket mer att upptäcka som inte vi upptäckt? Ja, absolut. Jag upptäcker själv nya saker på Björnen. Kanske inte varje dag, men ja, varje vecka. Så finns det djurliv här, va, på Björnen? Finns det mycket hjort, dovhjort här? Jättemycket dovhjortar som är halvtama. Inte tama så att man kan klappa dem så, men de är heller inte särskilt skygga. Så springer man löpspår, då ser man dem ofta. Åker man bil ser man dem ofta. Och bor man stugbyn faktiskt, de går ofta och betar där. Jättemysigt. Och ofta när man kliver ut här ska stänga igen och åka hem efter jobbet, då står de på parkeringen och glor på en. Så du menar det som ett safari också då? Ja, absolut. Är man fågelintresserad, nu är inte jag någon fågelexpert så, men det, jag vet att det är jättemånga ornitologer som åker ut hit för att spana fågel. Det är jättemycket olika arter som håller till här i Hässlesundet och på Björnen. Men tack för den lektionen, säger jag bara. Jocke, det är ännu mer kurser här nu. Ja, ännu mer kurser. Och jag blev så här, äntligen. Jag har gått den här naturstigen, eller delar av den, och sett den här lilla sargen. Och jag har gått för, varför bygger man en sarg som är 15 cm hög från backen? Och nu vet du? Nu vet jag. Det är alltså jag skäms när jag säger det. Det borde jag ha förstått naturligtvis. Men helt plötsligt så vart det ju solklart vad det var till för. Jag blir jätteglad att höra det. Ja. Det är ju sånt som vi jobbar med varenda dag, varenda timme på vår arbetstid. Ja. Sånt. Så det är bra jobbat och det är kul att du vet, och du vet så mycket om Björnen. Det är fantastiskt. Men vad säger, ska vi... Måste vi höra? Ja, vi måste höra till Johan här, tydligen. Jag tycker ät mer. Ja, vad säger du då Johan? Vi snackade Björnen här nu då. Du sa att det fanns något liknande i Arboga, eller? Ja, visst. Det gör det ju. Jag tror att det finns friluftsområden på många orter i Västmanland. Jag har ju vuxit upp i Kungsör till exempel. Där har de också ett liknande. Lockmora heter det då. Ja, ja. Mm. Men okej, men nu är vi här på Björnen, kåtan här och... Du får bjuda på lite musik. Ja. Härligt. Vad blir det då? Jag vet ju att du gillar lite så här ordvitsar och sånt också. Så ni pratar om dovhjort det här. Vad är det man säger? Hellre en älg i skogen än en hjort i byxan. Nu tänkte jag skulle ta ett önskemål här nu då. Vi pratar om stigar och grejer här. Jag vet att Christian i Arboga, du hade önskat Evert, och det börjar med jag går på stigen som går till Evert. Här kommer den. Jag går på stigen som går till Evert, och jag ska ta mig en rand. Det klirrar
jag gå på stigen som går till Evert. Och hjärtan sjunger en glädjesång. Jag får väl gå här i flera timmar. Jag är nog med ikväll någon gång. Men det är skönt att sitta ner och vila sig ett tag. När jag kommer fram till fram. Oh, Evert, kör på stigen som går till Evert. Fantastiskt. Ja. Det är, ja, vad ska vi säga? Det är allsång på hög nivå. Ja, ja visst. Ja, hoppas ni sjunger med lite där hemma nu. Eller vart ni nu sitter. Ja. Pelle, du är hungrig. Du brukar ju alltid vara hungrig. Jag vet att vi har fått en fråga till om grillningen faktiskt. Så att du måste nästan komma. Det är ingen idé jag ger mig in och försöker svara på den frågan. Men det är en fråga från Monica om hur du använder honung vid grillning. Honungen använder jag i när jag kokar en glaze. Och glazen är det man penslar på köttet, kycklingen, fisken efter grillningen är klar nästan. Honung ska man använda med försiktighet. Det är ju socker, precis som vanligt råsocker eller vitt socker. Men jag använder den endast för att få den här goda smaken på den här glazen då. Man kan göra olika sorters glazer. Man kan göra rabarberglazer. Man kan se det lite säsongsanpassat. Nu är det gott om rabarber. Ja, då gör vi rabarberglazer. Nu är det gott om någonting annat så gör vi det. Och det är bara att koka ihop det här med att använda sig av en syra i form av citronsaft eller vinäger eller balsamvinäger eller varför inte lite öl. Trevligt till fläskkött till exempel. I med sockret. I med lite schyssta kryddor. Koka det här tills det blir liksom lite simmigt. När man kokar ner någonting med socker, det till slut blir det ju en form av karamell kan man säga. Om man kokar den för länge. Så ju längre du kokar desto hårdare och segare blir den. Så man får vara lite försiktig där. Man kan också fuska genom att reda av den lite med majsena när den fortfarande är väldigt flytande. Och då får den här härliga konsistensen så kan du pensla på det sen. Det är enda gången jag använder honung. Monica, hon kommer att använda honung enormt i sin glaze. Hon är ju biodlare. Ja, men så det är det, finns ju massor av honung och tillbaka. Det är Monikas bisyssla. Det var SVs egen Evert Ljusberg. Ja, en. Ja, det är bra. Ja, och vi har ju faktiskt ett litet skämt till. För vi måste vara lite, det är Valborg, vi måste vara lite roliga. Och det här är faktiskt... det var Lena som hade en jättebra historia. Jag tar den. Jo, men ni vet varför blondinerna... stoppar, vänta, hur var den nu då? Ja, det kommer jag inte ihåg det. Jo, men varför stoppar blondinen sin iPhone i en mixer? Ja, för att få Apple juice. Ja, den är lite lång. Oj, ja, den är dålig. Så, den men, var. Ja, knappt poäng. Det är nivån på de här skämten vi har. Ja, det är det. Så är det. Ja, ska vi liksom sätta oss och frossa och liksom börja avrunda och tacka aktivt Uteliv för att de har ställt i ordning det här fantastiska stället åt oss idag och vill vara här, att vi har fått varit här och liksom ja, grillat, lyssna på vad ni har att erbjuda, insikter som vi har fått om vad som faktiskt finns att göra här och Stugbyn framförallt tycker jag. Ja, när du sa Stugby Pelle, då tänkte jag per automatik på dem nere vid Mellanbadet, där ligger det några stugor ut med. Då ska du få lära dig något nytt.
Du kanske tänkte på Asea Stugby som fanns på Södra Björnen förut? Nej, inte den, utan är det, det har legat någon, vid campingen ligger det några stycken. Ja, vid campingen, precis. Ja, campingen är ju faktiskt en förening, så den tror jag är helt sluten. Så. Okay. Det är, finns inte för allmänheten. Nej. Däremot fanns en stugby på Södra Björnen, Asea Stugby. Som, många har minnen från den, att de hyrde det med sin familj och så vidare, var på semester där. Den finns inte kvar. Några stugor står på Valby Friluftsmuseum, okay. Som, ja, fornminne tänkte jag säga, men inte historiskt minne i alla fall. Ja, resten är rivet. Ja. Men det har varit jättekul att ha er här också, ja, och vi ska tacka er. All den här info du har sagt nu om vad ni hyr ut och allt och sådär, var hittar man den någonstans? På vår hemsida. Går att söka på Björnegården bara direkt på Google, eller gå in på aktivtuteliv.nu eller björnegården.se. Där hittar man till samma ställen. Där hittar man allt det vi har pratat om, vad vi gör och lite till. Vi har säkert missat en del också. Ja, och bloggen som ni då skriver i också. Ja, precis. Vi ska få se till att ni länkar till bloggen, ja. Så att folk kan... Det har ni redan gjort här. Ja. Så då blir det trångt på vandringslederna framöver. Ja, men det hoppas vi. Vi vill ju gärna se att folk kommer in. Och vi vill gärna vara här mer. Och som sagt, jag skulle jättegärna se att vi lyckas bedriva verksamhet här ute. Framförallt då med funktionsnedsättning. Alltså med dem som får komma ut så att det blir en mer delaktighet för alla. Det vore fantastiskt att vi kunde göra. Så stort tack att vi fick komma hit. Tack själv, ja. Det har varit jättetrevligt. Glöm inte att gilla Studieförbundet Vuxenskolan på Facebook. Och nu tar vi lite ledigt några dagar. Ja. Men på måndag då drar du Pelle, du tar med dig Johan och åker till Arboga. Eller ja, du åker hem. Men, ja. På måndag, efter vi har haft lite valborgsledigt, så träffas vi igen 13:30. Och då är jag i Arboga med Siv. Jag tror att Johan är med. Och då ska vi hälsa på Arboga bryggeri. Och se hur de gör sprattelvatten. Ja, aktivt utliv och hänga med där. Absolut, det får du göra. Det är ett bryggerimuseum, va? Ja, det är det. Absolut. Tror jag. Ja. Och det blir jättespännande. Och vi har väl hela den veckan fullspäckad, va? Ja, jo, det är så mycket. Vi har så mycket grejer så att det är svårt att komma ihåg dem i huvudet faktiskt. Ja. Vad sa du? Ja, på tisdagen, då åker vi till Kungsör. Ah, just det. Då är det Miniature Kingdom, de här som har byggt upp Sverige i miniatyr, eller delar av Sverige i miniatyr med järnvägar och grejer, och se vad de människorna som håller på med sånt. Låter det spännande? Ja, det skulle jag vilja åka min grabb alltså. Ja, du ser. Ja. Vi har tävlat lite grann om vilka som ska åka dit faktiskt. Det är en sån där som alla vill åka dit. Jocke vinner alltid tävlingar, förstår inte. Han får alltid göra det roliga. Så är det. Ja, men vad säger vi? Ska vi liksom avsluta med lite musik? Sen så stänger vi ner och sen så frossar vi i korv och kaffe när kameran är avstängd. Och får önska en glad valborg på allihopa. Yes, ta hand om er. Hejdå. Hej. Hejdå. Ja, men visst, och då måste jag liksom avrunda lite grann här och vara med låten som heter Valborg såklart. Det är Håkan Hellström. Du kanske aldrig
nå mig. Du kanske aldrig